Under gårdagens debatt pressades Jimmy Åkesson angående hur SD förhåller sig till Donald Trump. Åkesson står fast vid att det hade varit bättre för USA och världen om USAs president hade fått ett förnyat förtroende. Och eh, nomineringen till Nobels fredspris står kvar från Sverigedemokraterna trots händelserna på Kapitolium. Denna rörelse finns även i Sverige och de menar vad de säger. Det är därför det är så allvarligt när politiska ledare som Jimmy Åkesson trots attacken på Capitol Hill inte fullt ut kan ta avstånd från Donald Trumps presidentskap. Sverige har dessutom sin egen beskärda del av populister och extremister. Mönstret blev tydligt. Varken Ulf Kristersson eller Ebba Busch riktade någon kritik mot SD. Stefan Löfven påtalade tystnaden. Jag tror dock Kristersson glömde en fråga som också diskuteras väldigt mycket nu och det är demokratin och försvaret av demokratin. Att stå upp för demokratin och inte locka med de krafter som vill förstöra demokratin, lockas till samarbete med den typen av krafter. Däremot framhöll Ulf Kristersson att samarbete, det är viktigt. Moderaterna kommer fortsätta vara samlingspartiet i svensk politik, som respekterar och samtalar med alla partier och som samlar stöd för att genomföra reformer som vi tror på.